sängen, vad händer? Jo, vad är det här? 12 influencers vana vid lyx och bekvämligheter. Nej, jag kommer inte kunna äta det här. Strandsatta helt utan wifi. Orm! Oh my gosh, gå! Och det här är deras nya verklighet. Skämtar du? De tävlar i par med målet att bevisa att de klarar av mycket mer än vad kommentarsfälten tror. Vet vi att det inte finns någon orm här? Alltså jag ska fan anmäla den fucking person som har kommit på den här jävla tävlingen. Jag håller i, jag håller i. Ah! Vad fan har jag gett mig in på? Jag mot djuren, alltså på riktigt. Vi lever på 300 i dagen, det går inte. Jag gillar ju konceptet med att man lider i grupp, lite som militärer pratar om. Är det något här eller? Vad fan är det där? Nej, det låter lite kiss. Hallå, är det någon av er som vet vad det här kan vara för någonting? Ja, aubergine kanske. Massituationen är eländig. Oh my god! Eller, lägg tillbaka ägget. Nej, räkna då. Jag ska räkna då. Det är som att göra lumpen, då har vi cred sen. Åh, fan vad fett. Ja, vi är grymma. Nej, alltså. Jag måste säga det, jag är så stolt över dig. Jag trodde inte du kunde kötta så här bra. Att vara strategisk och spela sina kort rätt är avgörande om man ska överleva här! Syns macken eller? Eller? Men det gjorde det va? Skitsamma, det blir jättebra. Det blir toppen.